Ett sänder just nu Aktuellt och här i TV2 dags för ännu ett fönster mot TV-världen. Hallå igen allesamman och välkomna till Fönster mot TV-världen. Ikväll ska det handla om kabel-TV. Och det gör vi delvis därför att in på knutarna här hos oss, det här programmet Fönster mot TV-världen, det görs ju från Malmö. In på knutarna här, där startar i dagarna Sveriges första stora experiment på kabel-TV. Det sker alltså i Lund och det betyder att Lundaslätten har fått en ny profil. Den gamla skånska slätten, om ni tittar här på bilden bakom mig, så har man ju sett där Lunds domkyrka, de båda tornen, Lunna pågar som de har kallat, de har rest sig över slätten. Men nu är det en annan profil som dominerar. Nu är det den här byggklossen som är det stora sjukhuset och ovanpå det reser sig två nya Lunna pågar. Det är två stora parabolantenner som ska ta emot programmen från utlandet och sen sända dem vidare till de som deltar i kabelexperimentet i Lund. För kabel-TV, det är ju framförallt ett nytt sätt att distribuera, att ta emot och sen sända ut det vidare på ledning. Det är det som är kabel-TV, om de som tar klart begreppen i den här videoåldern. Det kan vara lite snårigt ibland. Under oktober planerade man att gå igång med det här experimentet och man räknar nu att komma igång månadsskiftet mellan oktober och november. Och då tyckte vi här i Fönster mot TV-världen att vi skulle ge ett litet smakprov på vad man kan se i Lund. Varför ska bara de i Lund få sitta och titta på framförallt Väst- och Östtyskland, som ju blir det som blir det nya på menyn. Så vi satte oss och började botanisera lite grann i de öst- och västtyska programmen. Och vi ska ta och börja i Östtyskland, det populäraste, äldsta underhållningsprogrammet som ligger på lördagarna en gång i månaden. Ska ni få en litet smakprov på. Ein Kessel Buntes, en gryta broket. Varsågod. Klassisch und Kartoffeln, das bringt schon. Und die Show ergänzen wir mit flotten Tänzen, euch zu erfreuen. Ist das nicht der Rhythmus, wo ein jeder mit muss? Schaut mal alle her. Tanzen.
Weise, die wir alle kennen. Ist das nicht der Rhythmus, wo ein jeder mit muss? Schaut mal alle her. Ist das nicht der Rhythmus, wo ein jeder mit muss? Schaut mal alle her. Ja, det var upptakten till Ein Kessel Buntes. Och det är som sagt var pålitlig gammaldags familjeunderhållning med påkostade nummer och stor orkester och stjärnor från hela världen. Dock mest från östblocket ska man kanske i ärlighetens namn säga. Men det är stor tittning och en entusiastisk studiopublik. Och Ein Kessel Buntes det sänds som sagt var en gång i månaden, en lördag. Och det är klockan 8 och då sitter väl östtyskarna naglade vid apparaten. Musikaliskt sett är det mycket njutbart det här programmet och det finns pop och rock även för de yngre, men det finns andra tongångar också som uppskattas av de äldre, inte minst den här ryska versionen som vi ska få höra av Jag har drömt om en stad ovan molnen.
Som sagt, lördag kväll klockan 8 i Östtyskland, då är det pålitlig familjeunderhållning av det glättade och påkostade slaget som ni såg här i Ein Kessel Buntes. Och det kanske ibland är sån här praktisk tillämpning av vad man har lärt sig på morgonen. För lördagen den börjar i gryningen med ryska språklektioner. Det kan jag säga här i den här programtidningen. FF Dabei heter den, det är den östtyska programtidningen. Och behandlar även radio. Och den kostar 50 pfennig. Den får väl en uppgång här i Lund med omnejd, skulle jag tro, på upplagan. Och tittar vi på en lördagkväll här, ja då ser vi just klockan 8 att man har då glättad underhållning. Det här är komedi och varieté i första kanalen, och det ligger en långfilm av italienskt spanskt slag i andra. Och jag har också sett bättre exempel i andra tidningar, till exempel en lördag i augusti. Då var det Ingrid Bergman-film i ena kanalen och faktiskt Spencer Tracy i den andra. Och när man har sett långfilmen här på program 2, ja då kan man ju kasta sig över nästa program som handlar om ett boställe eller en byggplats i Sibirien. Och har man genomlidit det så är det nyhetsprogram och Europamästerskap i volleyboll. Sport har man mycket, det är det mycket gott om. Ja, vi ska inte fördjupa oss i det här för mycket. Vi ska gå vidare och titta på hur det ser ut i Östtyskland när man sjunger. Och det är det många som gör. Kjell Löne, han kommer att få konkurrens när de här programmen går in i Lund. För här har man stora körer som sjunger för stor och glättad studiepublik som deltar med liv och glädje. Vi ska titta på Alles singt. Allting sjunger.
Jetzt kommer texten. Erinnerst du dich noch vor 16, 17 Wochen bei der 23. Folge? Da sind wir ja beide ganz schön eingebrochen, nicht wahr? Oh, ja. Das läutet hier wieder, ja. Guten Abend. Ja, hier ist Schnitzel-Leute-Dorf. Guten Abend. Ja, ich habe Sie ganz schlecht verstanden. Können Sie bitte mal ganz langsam wiederholen? Schnitzel-Leute-Dorf. Aus Leckersdorf. Genau. Ja, da tue ich auch recht herzlich grüßen noch von Kochten, Achim und so weiter. Wie tut's euch so gehen da, hä? Uns geht's gut. Das ist ja prima. Also, da sind wir recht daheim. Also, jetzt können wir eine extra Sendung machen. Gratsch's Musik oder sowas anliest, ne? No, das wäre nicht schlecht. Was tun wir denn anstimmen, Leckerstoff heute Abend? Wenn die Sonne über dem Kopf hat, die Nudeleibe kommt. Hallo. Ja, Moment, kriegen wir das hin mit den Chören? Achim, kannst du den Titel? Du kannst ihn, dann komm mal bitte an dieses Mikrofon. Ganz schnell, komm zu mir Mikrofon. Achim, wir versuchen jetzt, den Nudeleibe zu besingen. Also, es geht los, wir singen alle drei los hier. Die Tochter macht das in Augenblick mal bitte. Ach, die Tochter macht's, ja. Wenn die Sonne über dem Kopf war, hat der Nudeleibe kommt. Als der Eberlenchen jung und Nadel schon den Rucksack aufgehockt. Und da geht's an unsere Berge. Und jetzt welchen Text nehmen wir weiter? Ja. Ich kann, das war erstmal ein prima Vorschlag aus Leckersdorf. Wir hatten auch ein paar Probleme hier mit den Texten, weil wir noch nicht so viel aus der Oberlausitz hier in Leipzig sein, aber das wird sich auch noch ändern. Aber also, herzliche Grüße nach Leckersdorf und wir hoffen, dass dieser Singespaß so verstanden wurde, wie wir ihn gemeint haben. Schönen Abend noch. Tschüss. Tschüss. Tschüss, ja. Was heißt hier Singelspaß? Also ich finde, ihr habt ganz schön alt ausgesehen. Guten Abend, meine Damen und Herren. Guten Abend. Wissen Sie, man redet ja äußerst ungern über die Kollegen, aber abgesehen davon, dass wir unsere Redaktionsstuben jetzt fast mit dem kompletten Liedtext von der Nudeleibe tapezieren könnten, so viel Post hat es nämlich gegeben. Dazu autorisierte Tonbandkassetten beispielsweise einer kompletten Diskomannschaft oder als solistische Kostbarkeit die Stimme der Bürgermeistersfrau aus Waltersdorf. Abgesehen von all diesen Dingen hat das Lied über Eibau auch ganze Heerscharen von Hobby- und Heimatforschern auf den Plan gerufen. Die einen meinen, aus der Vogelperspektive sehe Eibau aus wie eine langgezogene Nudel. Die anderen meinten wieder, in Eibau gäbe es so viel putzsche Nudeln. Das wäre auch so eine Variante. Und da könnte man das beliebig fortführen. Soll ich noch weiter erzählen? Sag mal, was machst du denn da? Willst du etwa selbst? Ach wo, Jörg Ogni-Jeschen. Ich habe da nämlich eine ganz pfiffige Lösung. Steffen heißt er ist 9 Jahre alt, stammt aus aus Neu-Eibau. Er schrieb uns nicht, schickte kein Tonband, aber er stand plötzlich bei Joachim Gosch vor der Haustür, um ihm das Lied beizubringen. Das ist der Mann, der unsere Scharte wieder auswetzen kann. Steffen Hoffmann.
Grüß Sie, mein Guter. Nette Leute hier, ne? Geht das gut? Ja. Brauchst du einen Text? Ich habe extra einen Text und die Noten. Brauchst du nicht? Na gut, dann packe ich das Zeug zur Seite. Weißt du, Steffen, die erste Strophe, wenn die Sonne überm Kupperer die Nudelei bekommt, die haben wir ja so halbwegs drauf, aber die nächste Strophe, das ist bei uns schon fast eine Katastrophe. Kannst du die uns mal vorsingen, die zweite? Hm? Na, dann leg mal los. Wenn die Sitsche Eisenbahne rüber auf Großschiene fährt, hancht der Eberlenschen Jung und Madel, schut die Beine eingeschmiert. Durch den Busch und über Berge geht's auf die lausche Grode zu. Kaum hancht die Jung a Lied gesungen, a Lied zu in Benchfruh. Ju at der Eber Lausitz, a unser Hemd, a unseren Eberland, tralla, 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 a unser Hemd, a unseren Eberland, tralla. Na gut, hast du das gemacht. Ein Applaus. Sag mal, mein Steffen, warum bist denn du eigentlich zu Achim Gocht gegangen? Der hat sich ja so blamiert und dann bin ich bei ihm und habe ihm das Lied gelernt. Der hat sich so blamiert? Ja. Mhm. Weißt du, damit wir die Sache jetzt endlich aus der Welt haben, wäre es am besten, wenn du jetzt mal die Zügel in die Hand nimmst. Ich meine, den Taktstock, ich habe hier einen schön für dich. Und du scheinst mir nämlich doch die sicherste Bank zu sein. Weißt du, der Achim Gocht, der kriegt jetzt eine Chorprobe gratis und du dirigierst jetzt die Nudeleibe. Komm mal mit, hops mal hier hoch, hops, weiter, noch einen großen Schritt jetzt. Guck mal, da ist das Orchester und das ist ganz einfach. Du musst diese Herren nur ganz streng ansehen und Reihe vorgeben. Zur Nudeleibe, los geht's. Ja, om man dirigerar orkestern på det där sättet i Tyskland och lite äldre så brukar man råka ut för att bjuda dem på öl också. Men det slapp väl den här lilla pojken, får vi hoppas. Vi ska nu ta och tala med Televerkets experter. Jag har 2 sådana som gäster här i studion i det här programmet. Och jag säger välkommen till Lars Andersson som är ingenjör hos Televerket i Malmö och ansvarig för mottagningen av utländska program med det här kabelexperimentet i Lund. Och Bo Gillborg är marknadsansvarig för samma kabelexperiment i Lund. Lasse, det här programmet som vi har sett här från Östtyskland, det har vi ju tagit hit och sänder ut från vår egen sändningscentral. Så det är bra kvalitet. Får vi lika bra kvalitet på de sändningarna som du då ansvarar för i Lund? Ja, väldigt. Jag kan säga det att varje dag kan vi inte garantera toppkvalitet, men det blir inte långt ifrån. Därför hemma hos mig i Abbekås, där jag ser Östtyskland ibland, när det är högtryck då ser jag bra, men så regnar det och då är det betydligt sämre. Vad beror det på? Ja, det är en liten skillnad mellan din antennanläggning och den Televerket har i Lund. Så den har du köpt hos närmsta radiohandlare. Ja, precis. Den i Lund, det är 2 stycken 12 meters paraboler som vardera väger 2,5 ton. Det ger en annan känslighet hos antennerna och vi har då dessutom mycket känsliga förförstärkare och det tillsammans borgar för att vi kommer att erbjuda någonting som är åtskilligt bättre än det du har i Abbekås. Ja. När man ser de här stora antennerna på taket i Lund så är det då för lekmannen som har lärt sig känna igen parabolantenner. Det är någonting som då man ska ta ner satelliter med, tror man. Och jag läste bland annat i en tidning där en förgrymmad Lundabo uttalade sig och sa att här har de lovat oss satellitmottagning och så får vi bara kabel.
Ska vi ta och förklara det också? Ja, de antennerna vi har i Lund, de är avsedda för att ta emot de västtyska och östtyska tv-stationerna direkt. Markstationer? Markstationer, ja. Tekniskt sett så är det ju inget problem för oss att sätta dit parabolantenner för att ta emot satellitsändningar också. Men de här är inte utrustade på det sättet? De är inte utrustade på det viset. Vi kan inte ta satelliter med de här. Nej. Så det är inte de som kommer att svara för de satellitsändningar som ni räknar med att kunna ta ner i en framtid? Nej. Det gör de inte? Nej. Det finns det andra planer för? Ja, vi kommer att så fort det blir satellitsignaler tillgängliga för oss så kommer vi naturligtvis att omedelbart sätta upp sådana paraboler och ta emot de programmen. Men vad ger de här nu för kapacitet? Vad kan Televerket ta ner och vad har ni för någonting ni erbjuder idag? Det är, från de här parabolerna får vi 3 västtyska program och 2 östtyska. Och dessutom ett västtyskt FM-program som vi tar ner också. Och då ska vi säga att Danmark och Sverige 1 och 2 ligger naturligtvis också. Det tar vi på vanliga antenner. Det behöver vi inte använda så här stora antenner för att ta med. Och i en framtid, vad räknar man då med? I en framtid då får vi satellitprogram som delvis kommer att göra de här antennerna överflödiga. Redan kanske om något år kommer vi att få satellitprogram. Egentligen så rent tekniskt så finns det satellitprogram som vi kan ta emot idag. Det är bara det att det är inte tillåtet för oss att göra det idag. Nej, och där ska man väl säga att vad som ska sändas ut på de kanaler ni tillhandahåller utöver de här, det vill säga det finns tomma kanaler där bland annat då Sveriges Radio är erbjudna. Ja, vi har gått om plats för fler program. Men där finns det då en utredning som pågår och där finns väl inget definitivt att säga från den mer än att beslut väntas under hösten och sändningar ska då komma igång första kvartalet 1984. Då ska vi kanske låta Bo Gillborg gå in och tala om marknadsläget just nu. Hur många är anslutna i skrivande stund, det vill säga oktober, när de här sändningarna ska starta, månadsskiftet oktober-november? Ja, jag tror att idag cirka 400 är klara. Och det betyder att de är tekniskt klara och kan vara med från start. Sedan har vi väl andra som är i stort sett på gång. Och vi räknar väl att i början på nästa år har möjlighet att ha alla som är erbjudna nu i första omgången att vara med i provet. Det har varit trögt före i portgången här, verkar det som. Ja, det är en ny situation för konsumenterna och det har varit svårt att ta ställning. Vi har väl samtidigt gjort en del förändringar i vår marknadsföring som gör att vi tror att det kommer att lossna rejält nu. Som till exempel? Inledningsvis så erbjöd vi detta på en, vad ska vi kalla det, en kollektiv basis. Nu har vi förändrat vår inriktning så att vi kan erbjuda hushåll i inkopplade fastigheter det här på helt individuell basis. Vilket betyder att de som vill titta får betala och de som inte vill titta på det här, de slipper att betala. Vad kostar det idag om man skulle gå in? För de fastigheter som är inkopplade, det vill säga som ligger inom det här egentliga provområdet, de 3700, kostar det 20 kronor per månad. Och för det får man då en liten burk att koppla till tvn som innehåller teknisk utrustning för att kunna ta emot sån här stort antal kanaler. Plus utrustning för att kunna ta emot eventuella så kallade betalprogram. Och det här kostar Televerket mycket pengar. Jag har sett en siffra på 20-30 miljoner för hela kabel-TV-experimentet i Lund. Som alltså då ska betalas på sikt och hela Lund ska bli uppkablat så småningom. Du har en broschyr där om framtiden, hur den kan se ut. Ska vi ta och titta på den också? Ja, vi har en broschyr som vi har skickat ut till samtliga i Lund och här finns ett scenario hur man kan tänka sig om kanske 10 år. Jag vill påpeka att det är ingenting som vi kan garantera eller påstå är önskvärt utan det är bara en möjlig utveckling. Och man ser här ett oändligt stort antal tv-program med helt olika inriktning. Ifrån mycket lokala
program, utbildningsprogram, kulturella program, sportprogram, över till det mer kommersiella hållet, rena underhållningsprogram och även andra tjänster som kan förekomma. Tack för det, Bo Gillborg. Och i det sammanhanget ska vi väl säga att Televerket har då gått ut och sagt att man kan kabla upp alla orter över 4 000 invånare i Sverige på sikt och är beredda att göra det, och att det då skulle vara en affär på cirka 3 miljarder kronor. Men det är naturligtvis ett politiskt avgörande ytterst ute. Har vi råd med det? Finns det andra pengar som man då kanske hellre skulle ta och sätta någon annanstans? Därmed lämnar vi kabel-TV i Lund och beger oss till Västtyskland. Och då ska vi ta och titta på en ny programtidning i Västtyskland. Där ser den ut så här, förstår ni. Hört zu heter den. Och det går alltså då 3 kanaler in till kabel-TV i Lund. Och tittar man på den här så kan man få en uppfattning ganska bra om vad som finns för höjdpunkter i västtysk TV. Många långfilmer, bra teater, amerikanska serier, både Dallas och Dynasty ligger här som ni ser. Och en sån som Charlie's Angels, som är stor succé, var stor succé i USA. Den är inte så bra som har kommit med i den här redovisningen. Men här finns mycket, och går man till en lördagkväll, ja då har man ganska fullspäckat. Och vi ska se här om vi hittar den, ligger först i programmet här. Samstart. Man börjar sändningarna tidigt på morgonen och är igång redan på morgonkulan. Och lokalsändarna, det är alltså en lokalkanal man får i Lund plus 2 rikskanaler, ARD och ZDF. Och vi har botaniserat lite grann i det här västtyska utbudet och fastnat bland annat för ett nytt samarbete som västtysk TV har inlett med USA, med CBS, den stora amerikanska jätten, där man nu köper varje vecka ett program med nyheter. De bästa nyheterna från Amerika går alltså i västtysk television och kommer på det sättet även att gå in i de svenska hemmen så småningom. Willkommen am Sonntagmorgen. Das immer noch sogenannte schwache Geschlecht hat wieder einmal eine der letzten männlichen Bastionen erobert, diesmal in Frankreich. Dort wurde Dominique Roux diese Woche zum ersten weiblichen Marineoffizier der Grande Nation ernannt. Ihr Kommando auf dem Flugzeugträger Jeanne d'Arc hat sie inzwischen angetreten. Leutnant zur See Dominique ist erst 33 und wenn sie sich ihre amerikanische Kameradin Grace Hopper zum Vorbild nimmt, dann kann sie es noch weit bringen. Denn Captain Hopper wurde soeben wieder einmal befördert zum Commodore. Das ist ein Marinerang kurz vor dem Konteradmiral. Nun sind auch hohe und höchste weibliche Dienstgrade in den amerikanischen Streitkräften nicht gerade ungewöhnlich. Grace Hopper aber war zum Zeitpunkt ihrer Beförderung bereits 76. Sie ist damit der älteste aktive Offizier der USA überhaupt. Morley Safer vermittelt Ihnen die Bekanntschaft mit dieser ungewöhnlichen Frau. If you're wondering why I kept my cap on, I have a reason for that too. It's because this is my identifier. Now, I talk for a large number of civilian audiences, and they don't always know what I am. Because I go wandering around airports and people come up to me and say, when's the next plane leave for Houston? I got totally demoted one night in San Francisco. I got off an elevator, and as I got off, I heard the woman say to her husband, what was that? And he said that was a security guard. So then I went to Canada to speak at the University of Guelph, and I had to go through immigration at the Toronto airport. So I handed my passport to the immigration officer, and he looked at it and looked at me and said, what are you? And I said, United States Navy. He took a second real hard look at me, and then he said, you must be the oldest one they've got. So if you're sure you know what I am, I'll take my cap off. That only goes to show my white hair. Captain Hopper is a whiz at mathematics. Some would say a genius. One of that small band of brothers and sisters who ushered in the computer revolution. In World War II, at age 37, she left her professor's job at Vassar to serve as a lieutenant in the Navy Reserve. She was sent to Harvard to help program the very first computer. It had the unglamorous name of Mark I.
And as far as we've progressed since this vacuum tube monster, Captain Hopper says, we ain't seen nothing yet. We're just getting started. We're just beginning to meet what we will be doing in the future. You talk a lot about the computer revolution. I thought we're in it and it's over. No, we're only at the beginning. We've been through the preliminaries. Well, what's it going to be like? We've got the Model T. Just the Model T? That's where we are now. Captain Hopper was born about the same time as the original Model T hit the road. But her head and her heart are firmly planted in the 21st century. She's up many mornings before 5 for the ride to Washington's National Airport. 200 days a year, she lectures to computer scientists at military bases. She's also in demand on college campuses and among businessmen. The Navy is proud to show her off, one of theirs who was in at the beginning. She is more than just a superb mathematical talent. It was Grace Hopper who helped teach the machines a language, stopped them from speaking in undecipherable numbers, enable them to speak in English or French or German or whatever language you choose. But the Navy being the Navy, there was a question of age. Because in '46, when we were allowed to transfer to regular Navy, I was over age. I was 40 and the cutoff age was 38. That's why I always explain to everybody it's better to be told you're too old when you're 40, because then you go through the experience and it doesn't bother you again. Then I stayed in the reserves, and in '66 they retired me, December 31st, 1966. Saddest day of my life. Then on 1 August '67 they recalled me to active duty. So with all of its young wizards, the Navy still needed a Grace Hopper to standardize its computer language. The first computer Grace Hopper worked on could do 3 calculations a second. Today's computers can do thousands a second, millions a second, sped along by tiny silicon chips, educated grains of sand. And billions and trillions of calculations a second are not too far off. How do you explain that kind of speed? They started talking about circuits that acted in nanoseconds, billionths of a second. Well, I didn't know what a billion was. I don't think most of those men downtown know what a billion is either. And if you don't know what a billion is, how on earth do you know what a billionth is? I fussed and fumed. Finally, one morning, in total desperation, I called over to the engineering building, and I said, please cut off a nanosecond and send it over to me. And I brought you some today. Now, what I wanted when I asked for a nanosecond was, I wanted a piece of wire which would represent the maximum distance that electricity could travel in a billionth of a second. Now, of course, it wouldn't really be through wire. It'd be out in space, the velocity of light. So if you start with the velocity of light and use your friendly computer, you'll discover that a nanosecond is 11.8 inches long. The maximum limiting distance that electricity can travel in a billionth of a second. Finally, at the end of about a week, I called back and said, I need something to compare this to. Could I please have a microsecond? I've only got 1 microsecond, so I can't give you each one. Here's a microsecond. 984 feet. I sometimes think we ought to hang one over every programmer's desk or around their neck so they know what they're throwing away when they throw away microseconds. Now, I hope you'll all get your nanoseconds. They're absolutely marvelous for explaining to wives and husbands and children and admirals and generals and people like that. An admiral wanted to know why it took so damn long to send a message via satellite. And I had to point out that between here and the satellite, there were a very large number of nanoseconds. You can explain these things. It's really very helpful, so be sure to get your nanoseconds. Grace Hopper is at the center of a revolution that is changing life as we know it. It tells the Navy how many tons of baked beans it has on hand. It targets its missiles. A revolution that can free human hands and that can solve, at least on paper, human problems in seconds where it used to take years. How can laymen understand this stuff? Is it really necessary to understand this technologic? Do we place too much trust in it? Allow it to run our lives? Or is knowing how to use it understanding enough? People are scared of computers just as I can remember. There were people who were scared to death of telephones. Wouldn't go near them. There were people that
thought gas light was safe, but electric light wasn't very safe. We've always gone through this with every change. You wrote something somewhere. You don't do anything in the Navy without a piece of paper. Mm-hmm. They all come out of computers. Mm-hmm. Same thing's true of your big companies. If those computers stopped, this whole country would come to a screeching halt. Mm-hmm. Mm-hmm. If that's true, and life's so much better, how come to so many people, life seems to have soured? I don't know where they got the wrong attitude. Because to me it's more exciting and more thrilling. I think it depends on the person and what they've learned to want. Now, for instance, I don't want a bigger house because I'm too small to live in a bigger house. There's no use buying any more food. I can only eat a certain amount. I don't need a mink coat. I bought a nice little stove when I was up in Alaska, cheap. I don't need a yacht. I had a sail canoe all the time I was growing up. It's in people's attitude. If they keep wanting more and don't get it, they're probably going to be unhappy. You don't have an ounce of nostalgia in you, do you? No. I'm having a wonderful time. I'm very fortunate. Denn jedes Frühjahr und jeden Herbst ordern auch die amerikanischen Einkäufer für nahezu $1 Milliarde konfektioniertes an der Seine aus den sogenannten Pret-à-porter-Kollektion, zu Deutsch bessere Damen-Oberbekleidungskollektion. CBS-Korrespondent Morley Safer allerdings interessierte sich weniger für die Feinheiten der Mode als für die schillernden Figuren aus der Branche, die er mindestens ebenso farbig fand wie die Kollektion selbst. It is dawn in Paris, not yet 7 a.m. And in the Hotel Maurice, from whence the Germans once ran the occupation of France, an almost secret session is in progress. Welcome to a typical quiet Monday morning in Paris. But do not be fooled by all the frivolity. This is deadly serious business. An American department store, Bloomingdale's, has shipped over 30 of its no-nonsense buyers from New York and its president, Marvin Traub, to decide what you will be wearing this spring. While Chloe and Riquiel and Ungaro and Mugler might propose, it is Bloomies and Saks and the others who will dispose. So we thought that we should pick merchandise either here in France or when we get back home to make a part of a major international fashion statement. I think that it's time to make that kind of a statement if we can work it out when we get back home. Clothes are no longer clothes, they are fashion statements. And I feel he was really making a statement. And abacadabra, the statement. The statement is being made by the House of Chloe. And not just Chloe. The talk of all Paris is belts. Belts that extend from breastbone to practically the nether regions. Bondage for the masses. I can see them walking down the street. Really, you just see people in them. Inside a leaky tent in the Bois de Boulogne are members of the Royal Houses of America, the buyers. From the House of Saks of Fifth Avenue, the lords and ladies who speak for Mr. Neiman and Mr. Marcus, experts all in the arcane science of ragonomics. They have in their designer pockets and handbags about $1 billion to spend on this annual adventure in the rag trade. They will witness 40 collections, 40 little extravaganzas, like this one from the House of Chloe. Chloe is a man named Karl Lagerfeld, a very shrewd, well-tailored German businessman designer with a ponytail. This week is the culmination of half a year's work. One of the men who twice a year for spring and fall either imposes change or keeps half a step ahead of it. The debate is not worth pursuing. On the day of the show, Chloe is a man possessed. Detail is everything. He literally flits from detail to detail, and he flits in 3 or 4 languages. Saks and Bloomies are happy. And when you are Karl Lagerfeld, happiness is pleasing the buyers. And happiness is making other designers unhappy with your success. Your ponytail quivers with a certain excitement. You are rich, you are sought after, you are putting American women into corselets.
When it's over, the real fun begins. The kissing never seems to stop. Gorgeous. Just beautiful. Absolutely. Congratulations. It was absolutely spectacular. The colors were marvelous. Chloe is king. The order book of the spirit rapidly fills up. And the next day, in the actual house of Chloe, a slightly less glossy encore. The discussion here is not hemline, but bottom line. Okay, Tivoli 1965. Seems like a bargain. When we were there, Saks was spending a couple of $1 million wholesale. Did we do this one? That'll be a couple of $1 million times 2 or 3 that you'll spend retail. Oh, it's very rich. Every American buyer has his little corner of Chloe from which to purchase the dress that will be to someone the dress of dresses. The skirt is 1950, and then Pluton 610. We have to love this a lot. But it's very special. Yeah. It really is the new print for... Clothes design can make a man rich and famous, but not really rich and really famous. The way to do that is to put your name on everything else, from cigarette lighters to perfume to bed sheets. That is the point of all this, to sell the name or initials. And there are no more successful initials than these. Yves Saint Laurent, the boy genius who's no longer a boy. The YSL dressing room has none of the fuss of the less established names. The man in charge backstage is Pierre Berger, the managing director and financial wizard who's made Yves really rich and really famous. He's as cool as a banker. There's no turning back now. The future is writ in silk and sensible woolens. Are you pleased with what you have to show this for the spring? Yesterday, yes, but today, I don't know. I wait. Numéro 90, It continues to be calm, almost English in the restraint, a restraint that is reflected in the designs. But some Gallic cracks are about to appear in the English veneer. Number 91. Poor Mr. Berger has quietly lost his cool. Are the hemlines too high? Is Vogue going to declare me an enemy of the people? Why didn't I invest in plastics or hog bellies, something sensible? Thousands of francs of the best French manicurists' work is going down the tubes. If he's not careful, the knuckles will go next. Numéro 92, number 92. Ja, här var alltså då veckans amerikanska nyhetssammandrag i Västtyskland. Och jag visade det här mycket för att peka på den här nya mediautvecklingen som kan vara nog så förvirrande. Här har vi alltså amerikanska nyhetsinslag som man åker över och gör då i Europa, i Frankrike, och sen säljer man det tillbaka till Tyskland, och ja, sen kan man till och med titta på det i Sverige. Det är en ny värld som vi går till mötes. Det här inslaget var intressant även ur en annan synpunkt. Här textade man på tyska och lät den engelska texten ligga kvar. Men det var väl för att det var nyheter. Normalt så dubbar man allting i västtysk tv. Det ska man kanske komma ihåg när man talar om vad vi kan se och höra i Sverige i fortsättningen. Och det gör att vi också har tagit en diskussion här. En diskussion där ni kan testa hur mycket ni begriper av tyskan. Ja, vi har textat, men ni kan ju låta bli att titta på det och se vad ni begriper när de talar. Det är en diskussion i Berlin. Man diskuterade den nya nakenheten i ett program som heter Arena. Och programledaren, han hade det svårt, men så var det också häftiga effekter när Per Oskarsson klädde av sig hos Hyland en gång i tiden.
sie landen. Dies ist Michelangelo De Luca. Er ist Konzeptkünstler aus Süditalien. Seit 8 Jahren lebt er in Berlin, ohne dass er deshalb hier eine Heimat gefunden hätte. Überall fremd, nur in sich zu Hause, das ist sein Thema. Traut sich nicht mit die Kamera. Helga Götze, ich habe mich reingeschlichen, weil offiziell komme ich ja nirgendwo hin. Darf ich die Kamera noch mal bitten, bei Michelangelo De Luca zu bleiben? Wir kommen auf Helga Götze wahrscheinlich noch zurück. Michelangelo De Luca sagt, die Schwierigkeiten, die Ängste, die Schocks, die ich erlebt habe, haben Zeichen auf meinem Körper hinterlassen. 7 Kinder. Sie sind vom Inneren herausgetreten und haben die Oberfläche meines Körpers geprägt. Mein Körper, sagt Michelangelo De Luca, ist ein Bild davon geworden, was mit mir geschehen ist. Mit dieser Kunstaktion will er klarmachen, dass er als Ausländer sich in dieser deutschen Umwelt nicht zu Hause fühlt. Ich weiß jetzt nicht, ob die Kamera zeigt, was hier noch so läuft im Studio. Bitte, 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 wir zeigen auch das. Sagen Sie jetzt Ihren Teil dazu. Ich bin jetzt in Kassel gewesen bei der Documenta und da hatte ich 3 Auftritte zum Thema Ich bin der deutschen gesuperte Sau. Und da hatte mir eine Frau vorher geschrieben, was ich von Ästhetik halte. Und da bin ich mit einmal so böse geworden, weil ich gedacht habe, die Natur ist die Natur. Und einen alten Baum gucken wir ehrfürchtig an. Ein junger Baum... So. Ich darf mal jetzt hier weitermachen, das wird mir sonst einfach zu lang. Und ich möchte mal... Es handelt sich sowieso ums Ich möchte mal von Ihnen hören. Lassen Sie uns mal jetzt hier eine erweiterte Redaktionskonferenz ja, aber ich glaube, es ist ganz Moment wichtig... Mal, lassen Sie mich mal ausreden. Darf ich Sie mal einladen, jetzt hier zu einer erweiterten Redaktionskonferenz? Ich will mich aus dieser Verantwortung nicht wegstehlen. Ich möchte aber auch mal Ihre Meinung hören, wie wir weiter verfahren sollen, wenn die Sendung also in der Weise entgleitet, nach meiner Meinung. Können wir mal so einmal rumgehen? Wollen Sie zuerst, Frau? Ja, ich finde das schamlos und würdelos, was Sie da machen. Und es verletzt mich, wenn Sie sich hier so aufführen. Ich bin hierher gekommen, um zu diskutieren, um diese Fragen, aber nicht um derartige Auswüchse und Ausfälle mir hier anzusehen. Doch, das ist in meinen Augen so. Ja. Professor Molinski. Ich glaube, das ist also in gewisser Weise, wenn ich nicht falsch verstanden bin, bin ich sehr froh, dass wir praktisch einmal erleben, wie solche Demonstrationen verlaufen und wie sie Kommunikation ermöglichen oder auch begrenzen. Da ich glaube, die Sache nicht im Bild gewesen ist, will ich sagen, was geschehen ist. Also die Helga Götze, die seit vielen Jahren einen sehr tapferen Kampf darum kämpft, dass Frauen in ihrer eigenen Sexualität anerkannt sind und nicht nur junge und schöne, sondern Frauen ihres eigenen Alters, das etwa meinem Alter entspricht, hat sich hier ausgezogen und sich gezeigt. Die Kamera, soweit ich weiß, hat sie nicht gezeigt. Ich finde das eigentlich... Darf ich das korrigieren? Die Kamera hat es gezeigt. Gut, ich entschuldige mich. Ich finde es also keineswegs als etwas Negatives, sondern ganz im Gegenteil, endlich einmal als etwas Konkretes, das eine solche akademische Diskussion belebt und wie wir sehen können, dass ein menschliches Wesen ist. Ja, här i den här svenska studion har vi fortfarande kläderna på om vi nu hade väntat där någonting annat. Och jag håller väl med en av dem som kom in senare i diskussionen och tyckte synd om den här italienska konstnären som nu med den här yttersta gesten att klä av sig naken i studion hade försökt att känna sig mer hemma i Tyskland. Till och med den föreställningen, den stals av hans nya värdland där en tant klädde av sig istället. Det var väl synd om honom, tycker jag. Och nu ska vi över till ett annat fenomen i tysk TV där det kan se ut så här ibland när det är en alldeles speciell högtidsstund för de som har riskerat pengar på att vinna fler pengar. Sendung von dem ordnungsgemäßen Zustand des Ziehungsgerätes und der 49 Kugeln überzeugt. Det här är lottodragning, förstår ni.
Det ska vi ha i svensk TV också så småningom. Och märkligare än så här är det faktiskt inte. Kulor som rullar och trillar ner på sin plats. Och så prickar man för och har sina 6. Här har de bara ett tilläggsnummer. 31. Ja, ni behöver inte springa och hämta kupongerna hemma. Det är alltså inte kvällens dragning. Vi har inte tjuvstartat här i Fönster mot TV-världen. Det här är en tysk dragning för länge sedan. Och med det så ska vi sluta det här programmet. Vi ska ge en möjlighet för alla som är intresserade av kroppsliga övningar och hoppa lite grann extra så här i kvällstunden. Vi ska visa hur man gymnastiserar med moderna aerobics i Tyskland. Det är den där vågen som sveper över västvärldens television för närvarande. Och i Tyskland heter det här enorm inform. Gå på lördag eftermiddag när man kommer hem och ska starta helgen bra och ge sig in i repris 2 gånger i veckan. Varsågod och hoppa. Zuschauer, da sind wir wieder. Das ist die Judith. Das ist die Gabi. Und unsere Gruppe enorm in Form.